Tisdag den 12 juni, klockan är 13.20 och vi har precis avslutat pitcharna här ute på 24 Hour Business Camp på Hasselhudding. Och jag är helt psyched, alltså. Man är så upppumpad och det är en sån energinivå. För idag var det helt fantastiskt, eller hur Pernilla? Ja, de är så himla duktiga och det var bra pitcher. Och ja, jag är också slagen. Vi ska prata lite grann mer om det, men vi måste så direkt berätta. Vinnaren, välkommen hit, Enkla avtalet. Tack. Vad heter du? Jonas Bolin heter jag. Kommer vi nog att höra mycket av, tror jag, va? Ja, möjligen. Berätta lite grann om er tjänst. Ja, alltså Enkla avtalet är en ganska enkel tjänst. Det går egentligen ut på att för alla de där tillfällena när man borde ha gjort ett avtal men inte gjorde det, för det är så sjukt jobbigt att hantera sina avtal och skriva ut och hålla på och leta och hitta rätt grejer, så har vi gjort Enkla avtalet. Där kan man gå in med sin mobil eller sin platta eller någonting annat och välja en mall och fylla i den fort och enkelt och skriva under den direkt på plats med touchsignatur eller då legitimation om man skulle behöva liksom ta till tyngre doningar. Liksom. Det här är helt otroligt. Det här är liksom, det är en webbapp. Det är helt otroligt och det funkar. Jag trodde det skulle behöva en iPhone-app, men det funkar liksom i webbappen. Ja, du klickar precis in och skapar ett avtal. Jag håller på att ingå ett avtal med dig, Jocke. Ja, ja. Okej. Okay. Vad är det nu? Jag har fått ett mejl. Det är helt sjukt bra det här. En värdig vinnare alltså. Ted Valentin tycker att det här är en värdig vinnare, eller hur Ted? Min underskrift är inte så bra. Nej, man får öva lite på att lära sig att skriva med touch. Alltså det tar en liten stund att lära sig. Men det håller ju iSettle på att lära hela världens befolkning. Det finns ju rätt många svenska företag överhuvudtaget som gör grymt bra grejer. Det är lätt att vara inspirerad av dem. Liksom. Men vi ska snart komma, men jag vill bara fråga Jonas, ni vann, men vem tyckte du skulle vinna? Alltså jag tycker Hittebo är helt fantastiskt, Flytta in är helt fantastiskt, jag tycker LOL Security är helt fantastiskt, alltså det är roliga grejer och viktiga grejer och det är kul. Så jag är helt, det är därför jag var så här otroligt förvånad över att vi vann, om jag ska vara ärlig, för att det är mycket folk som har gjort jättebra grejer här idag. Och du sa en nyckel för oss precis innan vi satte igång här. Du sa, det är ju så mycket som fungerar. Mm. Visst är det fantastiskt att det verkligen har skapats. Sen så sitter det säkert ihop med lite så här duct tape här och där, kan jag tänka mig. Men det ser schysst ut, det går att använda, det går att testa. Och det är ju den här, så släpp ofta och kom igång så man kan få någonting gjort. Liksom. Ted Valentin, det var det här du kickade igång för 2009 och nu var det fjärde gången. Hur kändes det nu? Det känns fortfarande bra. Går du på rätt håll? Ja, absolut. Alltså det är som, du var ju, sa ju det, men jag tror att det kan ju vara så att i år var kanske ett av de bästa. Jag vill gärna liksom kolla att allting liksom ligger och rullar liksom live. Inte bara på localhost utan även på internet. Men om du gör det så är det ju helt fantastiska projekt. Vi vet ju där är ett par stycken som sa så här, vi är inte riktigt klara än och så de får vi ju bortse ifrån. Men rent generellt så kändes det väl som att det var en väldigt hög kvalitet. Ja, väldigt hög kvalitet. Både på idéerna, genomförandet och på pitcharna. Ja. Så att, vem tyckte du skulle vunnit om vi tar? Jag röstar på dig som ettan där. Men det var ganska många av dem som jag röstade på är ju faktiskt, var ju lite åt app-hållet, ska jag erkänna. Jag vet inte varför det är så, men det är... Det är kanske att man har en tydlighet i liksom om man gör någonting som är mer en app så blir det ganska så här, men en tydlig grej. Ja, Men är inte det också en trend nu? Det blir mer appar, kanske inte native appar men ändå. Mm. Alltså appar, mobila gränssnitt, du måste kunna anpassa dig så att folk faktiskt kan läsa i sin mobil. Och, alltså det tycker jag nästan alla pratade lite om att det går att göra. Men det jag tyckte var roligt, det var ju alltså trenden text, tyckte jag. Väldigt många, det är textbaserat här. Mm. Vi hade väl egentligen tre trender kan man säga. Det var text, det var mat och det var bostäder av olika slag. Så det var väl liksom tre huvudriktningar. Och sen hade vi då en del så ytterskott. Men du sa någonting annat, Jonas, innan vi kickade igång när du pratade om ett utvecklingsarbete. Det var liksom så här, vi hittade ett kit och shit vad snabbt det gick. Kan du inte berätta lite grann om hur ni jobbade? Jo, det är egentligen så att Oscar hos oss som är den meste utvecklaren, han och jag har suttit nu och jobbat mycket med gränssnitt då, utöver interaktionsdesign. Han sa så här att vi borde använda Knockout.js, för det är ett model view model ramverk som
som är skitsmidigt och byggt på JavaScript. Och jag var så här, åh gud vad jobbigt, nu måste jag lära mig något nytt. Men det var klart värt den investeringen. Jag satt igår i ganska många timmar och liksom fick det där att funka och började fatta det. Och sen i morse när vi satte igång och gjorde de här mallarna som liksom egentligen är huvuddelen av själva tjänsten, om man bortser från de andra flödena, så gick det så oerhört snabbt att få till liksom mallar där du fyller i värdet på en plats och det uppdateras på alla andra platser där det behöver vara. Och att bygga sådana mallar med hjälp av det här ramverket i bakgrunden går fruktansvärt fort. Så det tyckte jag var kul. Det blev jag peppad av. Så det var inte så att ni bara, alltså, du faktiskt lärde dig väldigt mycket på att vara här på 24 timmar? Absolut. Jag jobbar ju inte normalt med gränssnittsutveckling numera, utan jag jobbar som interaktionsdesigner nästan hela tiden. Och det gör ju att man blir lite rostig, och jag har fått putsa av jävligt mycket kunskaper den här helgen och lägga till mycket nytt, och det är roligt. Det har hänt väldigt mycket. Du sa att ni nästan inte skulle åka hit heller. Nej, det var väl mer så här att det var Andreas Massage som är en av mina kollegor då, som bestämde, fick idén om att göra enkla avtalet, och att man skulle kunna, just den här, du står hemma i hallen med hantverkaren och ni har kommit överens om att ni ska göra något nytt, och så ska ni bara dokumentera det, och så blir det inte av, och så står man där och är skitförbannad när fakturan kommer sen. Och då sa han så här, men vi gör det här enkla avtalet, man skriver under på plats tillsammans, och så är det färdigt. Och så sa han, vi gör det på 24-hour business camp, okej. Okay. Och jag var lite så här, Vilken tur. Och jag är jätteglad att vi är här. Alltså, i vardagslag så jobbar ni väl på underskrift.se, ja. Så att det finns ju nära band. Liksom. Så här, är det någonting här nu som kommer detta att bli en del av underskrift.se? Det är redan det på ett sätt. För det är så att när du trycker jag är färdig med det här avtalet, jag vill skriva under det nu, då åker du över på underskrift.se. Så att avtalet, enkla avtalet gör är att det låter dig jobba med den här mallen, skapa ditt innehåll, och sen så skickas det över en pdf från enkla avtalet till underskrift.se, och det är det underskrift.se gör. Den hanterar pdf och den hanterar underskrifter. Det är det vi gör där. Och där kan man skriva under vad som helst egentligen. Och det är den affären, och enkla avtalet är en annan som har en annan modell. Så, att säga. Mm. Så det här kommer att fortsätta leva? Ni kör på med det här? Absolut. Ja. Absolut. Ja, underbart. Det är precis sånt vi vill säga. Eller hur? Det är väl härligt när det blir riktiga tjänster av det? Ja, fantastiskt. Ja. Nej, men jag behöver verkligen den här tjänsten. Det är mycket problem med hantverkarna, eller? Nej, men det är en bra tjänst. Man behöver just att det är liksom, man vill bara att det, ja, men jag tycker det är råbra. Det är ett enkelt avtal. Man behöver inte det finns många avtal som är liksom komplicerade och stora. Men ibland så vill man bara ha liksom, men vi kom faktiskt överens om det här. Och så vill man ha det liksom tillräckligt för att man faktiskt bara kunna visa att men vi kom överens faktiskt. Så det är grymt. Hur har din resa varit över de här dygnen nu? Förra året så gled du omkring och var funktionär bara. Nu vill du koda. Ja, nej, som sagt, det här är fjärde gången, och förra gången så tänkte jag att jag skulle testa och inte programmera själv. Och det var jättehärligt att bada, det var jättehärligt att mingla. Men det roligaste man kan göra, det är liksom att koda. Så är det ju liksom. Och jag är jättelycklig att jag gjorde det i år, för det var skitkul. Du är väldigt stolt över hotellinspiration.se som du har byggt också. Ja, men jag är jättenöjd med den också. Jag tror att jag kanske kommer kunna tjäna lite pengar på den. Det är också roligt. Ja. Och jag kan ge dig det också. Jag tror att du är den som kodade verkligen in i det sista. För att långt efter att det stod sluta koda där uppe på räknaren, så satt du och hackade så. Ja, bara 30 sekunder till. Ja, det är ju underbart. Är det någonting speciellt som vi bör lyfta fram nu, eller ska vi bara njuta av det? Jag tycker vi ska vara jättestolta. Mm. Stolta över alla killar och tjejer som har varit här och hackat och byggt nya tjänster. Och det var inte 36, det var 37 faktiskt. Ja, 36 för att det var ett lag som inte dök upp. Precis. Men det var lite fel i numreringen där. Så att 36 pitcher. Och det är ju toppen alltså, på 24 timmar. Och av häftigt. De här då 37, eller egentligen 38 lagen, så var det alltså två lag som valde att baila, som inte kände att de nådde fram och ville pitcha någonting. Det tycker jag är fantastiskt bra resultat. Alltså. Jättespännande. Så att nu är det väl egentligen bara att andas ut. Va? Börja ladda lite grann för de eventen som kommer här nu framför oss med SSVC, internetdagarna i oktober. Och sen naturligtvis så har du redan bjudit in till juni 2013. Mm. Sitter vi här igen? Ses vi här igen? Ja, lätt. Ja. Och för er där hemma då, så är det nu bara att se till att fortsätta njuta av detta. In på 24hbc.se, läs alla lagens beskrivningar, titta på pitcharna som de levererade så fantastiskt förtjänstfullt idag. Och hjälp till och håll den här grytan kokande, så laddar vi tillsammans inför juni. Tack. That's a wrap. Tack. Nej, jag har en sak jag vill säga. Är det så?
alla andra fick ju applåder förut, men ingen har applåderat för Pernilla och Jocke, så kan inte vi som är kvar en applåd för Pernilla och Jocke? Radio Riksapplåd. Tack.